Prinsessan Sofia väljer återigen svensk design när det kommer till klänningar. Vid hennes sista officiella uppdrag valde hon en plisserad klänning i sidenschiffong från Victoria Chan. Sedan i somras har Sofia glänst på röda mattan i olika kreationer. Victoria Chan är en modeskapare som prinsessan Sofia ofta återkommer till. Och Sofia har vid flera tillfällen tidigare visat sig i moderskaparens olika kreationer. Bland annat vid kyrkomötets öppnande i Uppsala i september och vid prinsessan Leonors dop.